Hejsan, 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 hjärtligt hejsan. Hej, hörflikor. Du, har du tänkt någonting på vårt 25-årsjubileum? Ja visst, jag använde hela bussresan hit för att förbereda mig. Jag tänkte att vi skulle börja med en associationstävling med 324 ord som jag kom på när jag tävlade in. Sen så skulle vi ta och sjunga en sång för trotjänarna på avdelningen. Den kom jag på vägen upp i trappan hit. En sång, det är fint. Den tar jag. Så söt flickan hon kände i min ficka. Stig, Erik, du och för första gången i Sverige. Och vad det vet ni ska få se. När ska stickan skaffa fixa fest på jubileet. Och vad det vet ni ska få se. När ska stickan skaffa fixa fest på jubileet. Och något hotell med stor hotell. Sitt åt ledningen och kräver en gala kväll. Yeah.